finns det flera viktiga frågor vi bör ställa oss. Hur kan du och jag och våra vänner och våra barn lita på att det vi ser på tv och hör på radio är sant? Och hur vet vi att våra åsikter är våra egna? Hur kan vi vara säkra på att de svaga rösterna kommer till tals istället för att skrämmas till tystnad? Jag kan tala om hur. Det finns en människa vi kan tacka för allt. Vi kan tacka för nya perspektiv. I denna människa vi kan tacka för att vi har en valmöjlighet. I denna människa som ger oss ett